Men alltså orka slå av. Det stod jag väl och zoomade i fönster liksom. Oj. Jag undrar, vart kan Jenny ha gått nu? Kan man faktiskt undra lite. Jenny står och farma kills alltså. Det är bra, det är rätt. Just lite bara. Vänta, du har ditt sikte, Theo. Oh! Vem tog Jenny? Jag nu? Jenny! Oh, jävlar. The fuck, Jenny? Fitt ner sudden. Oj! Ja, där satt det, Johan. Vad hände? Varför hittar du alltid mig, Theo? Det är helt galet. Jenny? Oj!